feet of flying colors, battle cry. Well, I wanna try your luck again. You have come to us before. We recall you falling dead. Don't be fooled by officer. We won't hesitate to attack. Nu kommer han in här. Är du beredd eller? Ja. Är han fin eller? Kanske. Kanske? Nej, den stjärtfenan var rätt liten. Nej, den är väl som den andra. Oj, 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 oj! Pigg! Fan, jag trasslar oss nu då. Men inte in där! Nej. Nej. Vad? Nice. Nästa gång. Ja, det här var ju svårt. Ja, ja, du får i alla fall något. Var glad. Du simmar ju inåt mot land. Du, jag kastade ut dit nyss. Och jag kastade långt utåt helvete. Låt den vara kvar. Hoppas, hoppas bara på att, att den inte simmar in i linan bara. Kan inte vi få något? Det är redan roligt typ. Alltså den rullar nu CP, kolla. Ibland bara släpper den fästet. Jävlar, den här kan ju vara finast hittills. Fan vad coolt det är när, vad heter det? Oj, silver. Nej, den här var nog lite större. Ja, jo, den där är större. Måste den vara. Den där måste ju vara större än de andra. Kolla, kolla! Den är ju hyfsad. Du, vad var det där ute? Den är finast hittills. Den där är 1 kilo plus. Jo. Ja, det är någon annan än Linus som får fisk i alla fall. Trevligt, trevligt, trevligt. Känns det fin eller? Jag vet inte. Hyfsad fin spörböj. Han kommer nu. Där är han. Oj, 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 oj. Den rusar ju så att spöet ramlar ner i vattnet. Ja, det är fin. Oj! Ja, den är nog minst faktiskt. Ja, det var den. Kolla. Ja, men det är fisk. Fisk är fisk. Okej, okay, kör. Veva in tills du... Jajamän! Veva, veva, veva. Du behöver inte göra så hela tiden. Nu kan du bara veva vanligt. Jajamän. Som fan. Okej, vänta. Sluta. Vänta, vänta. Vi var in lite till. Sluta veva nu och så bara backar du. Åh, vänta. Åh. Fan är han? Vad är han? Han är i busken. Nej, lyft inte med spöet. Så. Allting sitter fast. Kör nu.
Ja, den är där. Du behöver bara göra det en gång, kom ihåg det. Ja. Morsans tredje fisk idag. En lyckad guidingtur. Din tredje fisk i hela livet. Shit alltså. Oj, vad dåligt jag filmade så där. Och när man zoomade, vet du. Den är nog fin. Nu kan ni få ta den här platsen. Jag tror den kan vara finast hittills. Den drar ju mest i alla fall. Jag tar hoven. Vi har fan fyllt kvoten nu, vet du. Långt in. Nej, det var den inte, men den drar. Ah, fan, jag trampade i det här hela hålet igen. Vänta, veva in lite mera. Oj. Ah. Nej, men. Åh, helt. Den där är odlad. Grattis. Ja, det där var faktiskt jätteliten. Så börjar filma. Är du redo? Teknik. Är du redo? Ja, den filmar väl redan. Simmar emot mig. Sitter han i tyngden eller? Vänta, jag har två viskar. Det måste ju vara omöjligt. En. Jag har två fiskar på kroken för fan. Nej, det var, tångt. Det är ett gäddspö, så är det jävligt mjukt när man, vet du det, drar in fisk.